Alltid älskat att spela bärn, alltid haft en bra känsla när man kliver in på isen. Äh, aldrig känt någon riktig liksom, press utan mer njutit av det. Och, ja, fortfarande favoriten i mål ner mot klack, klackhållet där. Och, ja, tror jag måste ha gjort i alla fall 80 av målen åt det här hållet. <laughs>